sportlov är vi mitt uppe i, runt om i hela landet. Ja, och det är ju passande nog vintrigt väder och det håller i sig en lång tid framöver. Uh-huh. Mycket snö har vi också. Det är väl lite si och så i delar av sydligaste Götaland och ute på öarna. Kallt är det så det räcker att bli över. Man får tänka på att klä på sig ordentligt idag. Och vi börjar på orterna här söderifrån och det är minusgrader som gäller hela dagen. Lite lätt moln och kanske de flinga kommer ut över Svealand under eftermiddagen. Lite mer snöfall finns här över Mellansverige och vi ser på att nu faller ju temperaturen. Alla pister är öppna, överallt. Absolut. Ja, fast vänta tills vi kommer norrut. Ja, vänta här nu tills vi kommer hit. Ska du få se. Titta där. Björktiden. 3:23. Ja. Okej. Okay. Det finns faktiskt snöbrist. Och det är i hög zon som det är för lite snö. Ah. Man behöver mer snö för att kunna åka släpliften upp där också. Visst, annars blir man dragen upp. Omvända världen. Ja, det var konstigt. Verkligen, men ni ser här, temperaturen är jättesvår. Det här har jag haft problem med hela dagen. Och det kommer fortsätta vara väldigt svårt. Det är svinkallt. Och hur kallt blir det? Det kan bli ner mot 37-40 minus. Ja. Svårt att pricka. Det är det. Ja. Räcker inte att säga svinkallt? Svinkallt blir bra. Det får bli ledordet idag. Det blir svinkallt, hörni. Ja.